I den här genomgången så ska vi ta och derivera, och i A-uppgiften så har vi y är lika med e upphöjt till 0,5x, det vill säga vi har exponentialfunktion, och jag vill lyfta upp formelbladet först, för det här är jättebra att använda sig av nu när vi har derivata, och då har vi funktionen till vänster och till höger har vi derivata, och e upphöjt till x har vi där, men vi har också den här e upphöjt till kx. Det vill säga att vi har ett k framför x. Och då när vi deriverar så tar vi ner k, men vi tar inte minus 1 som vi gör när vi har polynom. Utan den står kvar som den gör. Så den där kommer jag hänvisa till formelbladet nu när vi löser de här uppgifterna. Och deriverar vi denna. K har jag ju där nu, 0,5. Så 0,5 ska fram upp gånger e upphöjt till 0,5x. I B-uppgiften då så har vi y är lika med 3 gånger e uppe till 4x. K har vi där nu, så y prim är lika med 3 gånger 4 e uppe till 4x. Detta kan vi skriva lite enklare. 3 gånger 4 det är ju 12 e uppe till 4x. C-uppgiften. Då har vi y är lika med 6 gånger e upphöjt till minus 0,5x. Det vill säga k här är minus 0,5. Och när vi deriverar så 6an står kvar gånger minus 0,5 gånger e upphöjt till minus 0,5x. Detta kan vi skriva lite snyggare. 6 gånger minus 0,5 det är ju minus 3. E upphöjt till minus 0,5x. Och slutligen D-uppgiften. Då har vi y är lika med e 5 gånger e upphöjt till 0,3x. K har vi här, så när vi deriverar så får vi 5 gånger 0,3 gånger e upphöjt till 0,3x. Och detta kan vi skriva lite snyggare. 5 gånger 0,3 nu är ju lika med, det är lika med 1,5 e upphöjt till 0,3x.